uttrycker träning 8 timmar innan match. Varför har man denna träning? Ja, det är väl ingen träning. Det är väl mer för att komma igång och få värma upp lite och ha matchen någon gång samtidigt. Så att det är knappt så grabbarna blir svettiga. Det är väl inte meningen. Det är väl mest att väcka upp kroppen innan, så de får i sig en rejäl frukost innan, så de har någonting att gå upp till och sen käka gemensam genomgång av matchen och sen gemensam middag. Sen åker vi. Vilka svar är det man försöker träda på sådana här träningar, eller är det bara på gång kroppen verkligen? Ja, det är inga svar alls egentligen. Det är bara för att vara här och få leka av sig lite. Så att det är inga svar vi letar alls. Just nu har vi en spaghetti bolognese här på arenan. Det är 6-7 timmar kvar till match och då måste vi fylla på rejält. Sen i och för sig den energin som vi fyllde på igår, som är både återhämtningen och förberedningen inför matchen idag, det är det vi kommer nyttja mest. Men idag handlar det om att äta små mål mat regelbundet för att hålla en jämn blodsockerkurva så vi kan ha det med oss in i matchen. Vad kommer de äta fram till klockan 7 ikväll? Ja, som sagt, nu har vi lunchen här då och sen har vi ett mellanmål som vi har med oss som vi käkar när vi kommer fram till arenan vid 16:30 någonting. Och det är mer för att vi ska hålla ett jämnt intag hela tiden så att vi inte slarvar någonstans. Sen har vi bokat upp så att vi käkar bra mat direkt efter matchen som från en restaurang i Borås. Och har även bokat upp frukost här redan imorgon så att vi hela tiden kan ge oss så bra förutsättningar som möjligt när det gäller energiintaget i alla fall för att kunna prestera på matchen. Håkan, bortamatch nu mot Borås. Vad kommer laget ta med sig upp dit? Ja, vi har ju med oss all utrustning som är med oss. Alla hockeybaggar och alla klubbor och allting som vi ska med oss som vi kan spela. Hur mycket väger allt? Har du koll på det? Ja, vi brukar säga att vi har runt 600-650 kilo med oss. And why my lonely friend when you can go and night away, or you can laugh in the face, 'cause I can then go and här framme har vi ungtuppar. Emil Kranestad sitter där, har det gött. Och vår Kristianstadbor Roger Olsson ligger här och gettar sig. Här har vi Lukas. Han är skadad nu, han följde med en gång. Jag stötte. Kolla här, café. Godis, ja, har det bra. Det är det ni vill göra så. Så. Är vi good? Ja. Sleep already? I was. Ja. Jo. Här har vi brödmor. Kartan sitter bredvid varandra. Eller hur? Ja, det måste sitta. Har du hittat clementinen? Sorry. Men Lasten ska inte ringa tjejen snart, eller? Ja. Ja, snart. Han ska ringa henne snart. Han läser bara. Football Manager, 1000 spänn på att han spelar Football Manager. Ja, gör han. Ja, du ser, alla sitter med sina datorer eller iPads eller vad det nu är och kollar sina filmer. Här ligger en annan målvaktsjävel till. Han kollar också. Visa vad du tittar på. Dynasty från Malmö Arena, stämmer det? Så kolla grabbarna skötte sig. Ja, nu får vi ju får se hur vi tar oss förbi här. Ligger gåsen och ligger ofta där, kan jag säga. Ligger och sover. Det här är ovanligt, kan jag säga. Han brukar ligga med sin iPad här i Robban. Men läser en bok idag. Ja, men det ser bra ut, tycker jag. Det är bra ut. Det är för att filma iPhonen på morgonen. Den är viktig för mig. Ja, men sluta. Tidning har suttit med här ett bra tag innan, men nu kollar han lite på sin nya iPhone som han är väldigt nöjd med. Detta är min plats här. Barta ligger ofta på golvet här och också använder sin iPad. Och ja, han håller bra. Sen har vi så här tyst är han inte vanligtvis, kan säga. Det är inte ofta många minuter han är tyst. Han är lite... Vad säger jag? Vad är det? Det är lite... Ja, här ligger Linus nu, väcker på honom. Här ligger han och håller bra.
Miro läser en svensk tidning. Jag vet inte hur mycket han förstår i den tidningen, kan jag säga. How much do you understand that paper? Sport a little bit. Men ja, så har vi det på gudstjänsten. That I don't need her, 'cause every time I call, she's sitting sweeter. When I know she said to keep near her, but I'm feeling colder and I must leave her. I'm sat down here with my head hung down, and I just seem to find a bit of peace, bit of love, bit of something left behind. Sat down here, best intention, nothing said, nothing lied. A bit of peace, bit of love, bit of something left inside. Hey, hey. Ulf, ni har precis kommit till arenan. Vad står på schemat? Ja, nu är det ju individuell uppladdning för spelarna. Vi har haft ett kort möte här. Vi hade vår stora game meeting vid lunchtid idag, där vi satt upp vår matchplan inför matchen. Och nu har vi påmint varandra om några viktiga punkter i vårt spel idag. Men nu är det killarna som individuellt förbereder sig fysiskt och mentalt för matchen ikväll. Vad brukar det vara för olika grejer de gör? Ja, varje spelare har lite individuella program och lite individuella grejer som de kör som gör att de sätter upp fokus för matchen, så att säga. Så att de gör lite olika saker. Trots att du är skadad så följer du med på en bortamatch. Är det vanligt? Jag har inte varit skadad den här säsongen, så att jag har inte testat innan. Men det är lite blandat. Ibland följer man med, ibland stannar man hemma. Är det en vanlig standard bortamatch? Man tar bussen hit en och en halv timme innan match och sen kommer ni hit och sen spelar man? Vi var lite senare då. Så i vanliga fall brukar man använda 2 timmar innan match. Men annars är det, följer ungefär samma mönster. Vad brukar du själv göra på bussresorna? Det är lite olika. Man sover en del, vilar. Och sen så har man väl läser en tidning, kollar mobilen, har man en data kanske. Beroende på hur lång resan är.